göra mål så var det ju inget lag som gjorde mål med sådan finess som Brasilien. Det fanns ju inget lag som spelade med sådan finess som Brasilien heller. Det var stor fest varje gång Brasilien dök upp i tv-rutan, inte sant? Sokrates. Ja! Ja! Oj, oj, oj! Ett skott! Där ser ni det. Zico Junior. Och här kommer Falcon. Det är kolossalt vad Brasilien pressar nu. Sokrates! Och det finns inte en spelare på den brasilianska planhalvan. Jo, målvakten. Titta! Och Sokrates gjorde en dragning för mycket. Ja. Men vad skönt att se dem. Oj, oj, oj. Ja, det är Sokrates som får frispark. Ja, det här är imponerande. De sista minuterna är bland det värsta man har sett på fotbollsplan. Hur ryssarna än försöker så kommer brassarna tillbaka och gång på gång igen. Isidore på bollen. Falcon släpper förbi den och där är... Oj, oj, oj! Ett skruvat skott av den flitigaste skytten i matchen i Eder. Ja. Och nu fick han till en ordentlig vänsterskruv. Där ser ni när vi kommer in. Och Dazeev är kanske skymd. Cerezo. På frispark. Det var en onödig frispark som skottarna gav brassarna där. Cerezo. Tonino. Det är alltså samma kille det. Ibland kan man läsa om Tonino, ibland om Cerezo, men det är alltså samma person, Tonino Cerezo. Som spelar sin första match här idag och gått in istället för Dirsö. Jaha. Där finns Junior, där finns Zico. Och det är Zico som skjuter. I mål! Vänsterskruvat! 33 minuter, det är 1-1. Det är bollen igen här. En härlig skruv. Sitter i krysset. Hörna från vänster och det blir Junior som lägger den. Oscar! Oscar gör 2-1 i spelöppningen av andra halvlek. Sokrates. Sacchino får bollen till Eder omarkerad. Han lobbar bollen i mål. En underbar lobb. Ja, det måste bli mål. Eder omarkerat i en hel kvart. Skottarna har här fått ett skenbart övertag. Brassarna tar det lugnt nu. Oscar bryter och spelar ut till Eder. Cerezo, och vem kommer där om inte Falcon? Nummer 15, Falcon. Stolpo in och 4-1.